Okej. Ja. Ja, alltså vi påbörjade kvar 4 igår, men vi avbröt det och har strukit det, så att vi börjar om kan man väl säga på kvar 4. De enda som klarade sig igenom då var... Ja, härligt. Det hade önskvärt trygghet så att vi har de ståsladden ute igenom. Ni som ännu inte på läktarna får vi ta det långa benet för det korta. Så här är Tony Johansson och Stefan Karlsson. Stefan i högerbanan för SMS Västerås och Tony som kommer från Junsele köper från FC-klubben. Det är det så. Ja, härligt. Säger som Tony Johansson är från Ljus och kör SMS och det är jag. Härligt. Ingen ny för året så att vi får ju ta det stora trenden. Och i nuläget så är det så att Stefan ligger ju på en lite placerad, så han... Ja, Stefan har ju kört 4.51, men den tiden hade strukit, ja. Det är så det blir. Vi ska också säga att ni som har spanat ända längst bort i horisonten där efter målgång på 402,33 meter kan fokusera av